Min process från idé till färdig film ser snarlik ut oavsett uppdrag. Den startar redan när någon myntar orden jag skulle vilja ha en film. Där och då sätter min hjärna igång och pussar ihop tänkbara scener och tillvägagångssätt. Nästa steg blir att i samråd med uppdragsgivaren komma fram till vad målet med filmen är och vilken känsla som ska förmedlas till mottagaren. När man har kommit så långt att man har filmat allt så är det dags för den oftast mest tidskrävande delen av processen, redigeringen. Och det är här magin sker och planen kommer till liv. Och känslan när filmen till slut är klar och man får se det slutgiltiga resultatet, den är osagbar.